Hola, hola välkomna. välkomna! Alliansfrihet eller NATO-medlemskap? Revolution i Libyen? Vad vill de? Vill de eh, bilda en rätt Min gäst heter Hans Korell. Välkommen Hans! –Tack. Hans är före för detta rättschef och generalsekreterare för rättsliga frågor. Berätta, vad gjorde du där? Ja. Du Mm. Det är en engelsk term kan man säga för att där kallas ofta statsråden för secretary, secretary och de som är på nivån närmast under kallas då för under secretary. På svenska kanske det låter lite konstigt. Mm. Man brukar ibland säga biträdande generalsekreterare. Men i sanningen betyder det att man rapporterar direkt till generalsekreteraren. Hans, du är ordförande i Raoul Wallenberg institutet i Lund. Berätta, vad gör de, och berätta prata lite om Raoul Wallenberg. Ja, ja, det, det är uppkallat efter svensken Raoul Wallenberg mm. som var diplomat i eh, Ungern under andra världskriget. och som genom sina insatser räddade många judar mm. som annars hade hamnat i koncentrationsläger. och kanske mm. hade misslivet. Och Det här institutet bildades i Lund eh, 1984. Och de som startade var professor Melander och Rolf Ring mm. som var mycket aktiva här. Och jag var mycket glad för jag var då rättschef i UD och vi hade inget institut för mänskliga rättigheter i Sverige. Nu har vi det mm. och vi har just fått en ny direktör, en kvinna, Marie Thuma heter hon. Mm. Och det här institutet det arbetar dels genom program i länder där man behöver bistånd på mänskliga rättighetsområdet. Och vi har lokalkontor i Peking, mm. i Jakarta, i Nairobi och i Istanbul och planerar också att inrätta ett diamant för Nordafrika och Mellanöstern. Så Det är alltså att hjälpa, hjälpa stater på, mm. på lokal nivå. Och dessutom så är det en akademisk verksamhet som ah, är mycket okay, viktig okay. i Lund där det bedrivs forskning i olika frågor. Mm. Och just nu så försöker vi se lite grann på framtiden och om man kan vidga perspektiven. Och inte minst har vi börjat se på mm. det som kallas för Corporate Social Responsibility. Alltså företagens mm. ansvar för mänskliga rättigheter. Och du sitter i styrelsen där? Jag är ordförande i styrelsen. Eh, Innan in vi började programmet berättade han till mig att du har otroligt mycket att göra men du kan du jobbar mycket mer idag än när du var aktiv? <laughs> ja, alltså Jag visste ju inte att det var så jobbigt <laughs> att vara pensionär. Men skillnaden är att jag har ju ingen avdelning. Jag hade ju i New York hade jag ju 180 personer från hela världen på min 180? avdelning. 180, 180, ja. Och en sekreterare som skött mina, för jag, har, jag kan inte skriva maskin, jag dikterar allting. Och skriver. <laughs> men jag har nu två diktafoner i datorn. Så jag har Aha. en engelskspråk och ja, en svenskspråk Så yeah. jag dikterar till datorn och så kommer det ut på skärmen. Ja. Så annars skulle jag inte klara det. Mm. Men man får ju administrera sig själv och resa och sånt där får man ju organisera själv. Mm. Det gjorde ju sekreteraren för. Men det är ju väldigt roligt för att man kan fokusera på substansen ja. och välja själv och du vilka frågor. Ja, mm. eh, du förra veckan var i Palestina och sen Sankt Petersburg. Berätta lite om det. Ja, Det är alltså uppdrag som, som mm. jag får. Och I Palestina så gäller det att med företrädare för den palestinska myndighetens regering diskutera en framtida grundlag för Palestina. Mm. Och I Sankt Petersburg så var det ett stort möte som president Medvedev hade inbjudit till. var 700 personer som deltog från många, många länder. Och Från svensk sida så var justitieministern inbjuden mm. att tala, också Cecilia Malmström från EU-kommissionen. Och också Johan Gernand som är advokat och mm. ordförande i Stockholms Handelskammars skiljedomsinstitut. Och jag själv var också inbjuden att tala. Och Det var rättsstaten, kan säga, att mm. skapa en miljö där man kan utveckla landet. Mm. Och till exempel att företagsamheten fungerar som den ska, utan korruption. Och så. så jag säger att du kommer inte att vilja, du kommer inte att bli aldrig. Ja, alltså det har jag tror att det är bra att hålla igång ja. så länge sinnerna, man har sinnena i behåll. Eh, Hans, du spelar eh, säckpipa. <laughs> Berätta om det. Ja, jag spelar säckpipa. Jag skickades till Skottland som skolpojke för att lära mig engelska. Mm. Mm. Och det förändrade mitt liv i väldigt hög grad. Jag fick som ett andra hemland. kan man säga. Och jag har haft många kontakter med Landa sedan dess. Och min dröm var att få börja spela säckpipa. Jag hade just tidigare spelat Eskornet 1 i en Hornboskapen <laughs> i Uppsala som student. Men när jag kom till Stockholm 1972 så mm. fick jag reda på att det fanns en lärare här. Och jag började ta lektioner och så kom jag så småningom det verkar, med hans du kan, band. Du kan eh, säckpipa? Eh? Ja, jag vet inte, det, det, man ska ju spela mera mm. kanske än vad jag gör dagligen nu. Men mm. jag spelade den också i FN. Både vid glada tillfällen, men också vid sorgliga tillfällen. Mm. På min hemsida har jag en bild som en av mina medarbetare tog när jag fick spela The lament for the fallen, mm. den musik som man spelar på säckpipan för de som har fallit i linjen. Mm. Brandkåren i New York brukade alltid göra det. Men de kunde inte 2001. De mm. hade förlorat så många pipare i tornen. Mm. De som var kvar hade spelat på så många gravningar så att de, de mm. kunde inte kunde hålla räkning. Mm. Så det var brandkårens pipare som var bland offren när World Trade Center trattade mm. samman. Och då fick jag rycka in och spela där. Du läser mycket poesi. Vad va hämtar du därifrån? från poesi? Alltså, när man har sådana här uppdrag som jag har haft, och särskilt om tio åren i FN, det är så alltså väldigt tufft arbete. Och hela tiden så läser man. Men mm. inte skönlitteratur just, utan det är telegram halvfärdiga rapporter och såna här saker. Hela tiden. Fakta, fakta, Telegramtrafiken ja, ja. är enorm i FN varje dag. Från hela världen kommer det in alltså, e-mail e nu för tiden. Så man måste hela tiden följa för att veta. Mm. om man ska varna, här finns en rättsfråga, här finns en rättsfråga. Mm. Här måste jag be några medarbetare att titta på den här saken. Och det gör att man får hushålla med tiden och då blir poesin en väldigt viktig beståndsdel därför att det bundna ordet mm. är ju mera strikt och koncentrerat och det kan man läsa också tålde ofta att fundera utfyllt mm. över. Vilken poet är din favorit? Ja, alltså, jag har många som jag gärna läser och jag har översatt lite poesi också till exempel Karin Bojes dikt i rörelse mm. har jag översatt med hennes brors tillstånd. Och Den översättningen fatt, satt faktiskt i bussarna och på tunnelbanan i Washington ja, ja. i maj eh, 2007, mm. när EU firade sitt 50-årsjubileum. Då var det poesi från alla eu länderna och bland mm. dikterna var den här också. Så är Du håller, Paolo Neruda, kanske läst läsa ja, Neruda Neruda. Eh, ja, tycker jag särskilt eh, alltså, hans, eh, Canto General. Canto general och mm. En favorit som jag har där det är Viene los Pajaros. Mm. Och framför allt när man där kan kombinera med Mikis Teodorakis tonsättning. Ja. Har man inte hört den så kan jag rekommendera den varför Det är en fantastisk upplevelse. Med den finländska sång, vad heter hon? Ja, ja. Arja ja. mm. ja. eh, eh, Hans, du fick en intervju i Dagens Industri. Och där var en rubrik som det står Jurist med rätt att rädda världen. Jättefin, eh? Alltså sådana där rubriker tycker jag är lite pinsamma. Och det är ju det som är problemet. Det till och med när man skriver artiklar så får man inte själv sätta rubriken utan medierna insisterar på att göra det ja, själv. Men i alla fall, någonting finns men här det det låter till. lite tycker jag, är övermaga. Hans, eh, du är kritisk till att eh, säkerhetsrådet inte har agerat med Mer Säkerhetsrådet är egentligen en formidabel institution. Mm. Den inrättades 1945. när FN-stärken antogs. Och den antogs av en generation som mm. hade upplevt två världskrig bland så kallade civiliserade stater. Mm. Och med den här läxan så samlades man i San Francisco för att skriva fn –och så inrättades Säkerhetsrådet. Mm. Detta råd har makten. Att befalla medlemsstaterna i FN. Men jag frågar då, er, vad är det som du väntar Vad jag väntar med är att de fem permanenta medlemmarna i Säkerhetsrådet faktiskt sätter sig ner kring ett bord och tittar mm. på varandra och ställer frågan vad håller vi på med? Mm. Vi bryter ju själva mot den starka vi är satta att övervaka när det passar oss okay. Om vi förenade i, i, och så höll varandra i hand och att nu ska vi verkligen följa FN-stadgan. Mm. Inte bruka våld annat än att FN-stadgan tillåter. så skulle det ge en väldigt kraftfull signal till världen, inklusive oh. inte, inte minst diktatorer och, diktaturer och, mm. och, och uh, krigsherrar. Hans allians, frihet eller Nato-medlemskap? Jag menar Sverige. Ja, jag växte ju upp eh, under andra världskriget. och var en liten pojke då. Mm. och Under den långa kalla krigsperioden. Och då var Sverige neutralt. Mm. Men jag tror att Idag så måste man se den här frågan i ett annat perspektiv. Och vi har ju också nu det utrikespolitiska ställningstagandet från regeringens och riksdagens mm. sida att vi måste vara solidariska om någon angriper. Och som jag ser det, om jag ser på idealet för framtiden det är att världen består av ett rimligt antal demokratier som kan samarbeta i FN. Mm. Då måste de demokratierna, precis som Absolut. den demokratiska rättsstaten har möjlighet att bruka våld när man måste återställa ordningen. Den rätten har polisen på det nationella planet. Mm. Den rätten har säkerhetsrådet och, och, och. på det internationella planet. Och jag väntar mig därför att säkerhetsrådet agerar både mer beslutsamt men också enligt okay. folkrätten. Man pratar om en humanitär intervention i Libyen. Finns en dold agenda, agenda som ännu inte eh, kommit ut i ljuset? Jag kan inte riktigt bedöma det när det gäller Libyen. Men man talade ju ofta om humanitär intervention förr. Och tittade man närmare på när den användes så kunde man finna att det fanns sekundära motiv för att en stat ingrep. Ja. Det kunde finnas kanske mineraler eller diamanter. Men säger inte jag. kanske. Finns det också... ja, en dold... Då vill jag svara på det här ja. viset. Att därför använder man inte just uttrycket till humanitär intervention längre. utan Man är istället på att tala ah. om skyldigheten att skydda. Och det är en skyldighet som säkerhetsrådet måste se på. Det har generalförsamlingen också sagt. Ja. Och I Libyen så ser vi ett exempel på det. Även om jag hade hoppats med ett mer resolut ingripande från början. Mm. Mm. Inklusive att Ryssland och Kina hade ställt sig bakom. Varför är stora länder som Indien, Ryssland och Kina är kritiska? och ställer inte. Ja. Det är jätteviktigt. Det är, ja. Kina, det är stora, stora länder. Visst, det, det är väldigt... Folk. Vilka ja. argumenter hade de? Jag, jag kan inte okay. veta exakt. vad de har för argument. Och Även Tyskland var ju bland dem som lade ner sin ja, röst så och det tycker Det var väldigt tråkigt. Därför att Man måste helt enkelt skicka signalen till diktatorer och, och krigsherrar runt om i världen att mm. det får vara slut med det här. Vi kan inte ha personer som leder länder på det här viset. Mm. Men Tycker du att det finns eh, intressen eh, i och Det finns naturtillgångar i länder, till exempel? Kanske därifrån kommer en dubbelbudskap, att det gäller att hjälpa folk, men egentligen det finns det Ja, Vad ja. säger alltså jag, jag känner ju inte till Libyen. Eh, som jag har nämnt för dig. Min, min mm. kontakt med Libyen under min FN-tid var vid ett tillfälle, men det var ett ganska dramatiskt tillfälle. Det var när jag förhandlade, mm. organiserade och utförde transporten av de Voda-Lockeby-misstänkta från Tripoli till Nederländerna. Men det är som liksom en begränsad fråga. Vad jag kan nämna däremot är min första månad i FN, alltså den 6 april 1994 mm. Mm. jag glömmer aldrig Boto Toscalis förtvivlade rop på 3 500 oh. Militär expertis sa att det hade stoppat folkmordet i Rwanda. Ingen stat mm. var beredd att ställa upp med dem. Hade, hade det varit kanske så att Rwanda hade varit mer intressant från ja, så är, så, absolut. så kanske det var en annan sak. Det är som jag ville fråga mm. att folkrätten är olika från land till mm. land. Och då precis mm. pratar jag om Rwanda. Ja, ja. Men det viktiga, och det har varit mitt budskap särskilt nu när mm. jag är pensionär och kan säga precis vad jag tycker. I FN får man inte, det finns vissa regler man måste ah, följa. Okay, det. Okay. Men alltså, man måste mäta med samma måttstock ja. när det gäller folkrätten. Man kan inte ha en folkrätt i Mellanöstern och en annan folkrätt absolut, i Sudan till exempel. Eh, I Libyen finns en organiserad opposition. men vad vill de? Eh, de Rebeller menar jag. Vill de bilda en, en rättsstat till exempel? Vad vill de? Därför att eh, det var Frankrike som kom och hjälpa honom mm. eller på en gång. Mm. Nu eh, själva bildas en egen eh, kontor egen mm. Vem är de? Vem hjälper vi? Mm. Låt mig igen ta okay. det här lite mer allmänt. för att Jag tror att det är viktigt att klargöra det. När jag ser i backspegeln på mina år i domstolarna mm. i Sverige, i justitiedepartementet, i UD och mina tio år i FN så har jag kommit till slutsatsen att var än du är i världen du hittar en konflikt och du går till rötterna. Mm. Varför är det en konflikt här? Så är svaret är detsamma. Demokratin och rättsstaten saknas. Mm. Och Där den situationen är, där har du frö till nästa konflikt. Så Det jag ser i Libyen, det är något som jag, jag väntar mig att detta kommer att hända i varje land mm. där demokratin och rättsstaten saknas. Och Förhoppningen är då att de som tar över kan så att säga, rikta in landet mot en utveckling som leder mm. till demokrati och rättsstat. Men tror du att det, det är en sekulariserad grupp till exempel? Eller en religiös grupp? Kan du I, bara säga något igen till? så, så okay. måste man vara okay. väldigt klar av det. Vad mm. jag vill mm. säga är att jag ser framtidens regeringar som sekulära. Mm. Därför att mer och mer människor kommer att flytta ja. runt ja. i världen. Ja. Alla har olika religioner. Jag hade förmånen som jag sa var chef för en avdelning med 180 personer på. Mm. Från alla religionerna. Jag lämnade FN genom att be dem att i sina heliga skrifter hitta motsvarigheten till det som står ja. i bibeln om grandet och bjälken. Och det tyckte de var väldigt intressant. Det gjorde de. Ja, åtta citat. Mm, på mm. precis samma ämne. Det finns gemensamma nämnare i religionerna. Men jag tycker att religionen ska höra till den personliga ja, och samhället. Och mm. Mm. Världen ska styras sekulariserat. Absolut. Jag fortsätter fråga, om, fråga dig om folkrätten. Hur ställer sig folkrätten till attacker och nattliga rader av USAs i styrkor? Jag pratar om slutet på USA-möjligheten. Få rätt -right perspektiv, det är mm. som jag vill och Det är en ganska komplicerad fråga och för att kunna svara på den så måste man ju egentligen ha alla fakta på bordet och det får vi nog säkert aldrig. Mm. Men man kan se det i två perspektiv. Det ena är krigsperspektivet, att det rör sig om en krigshandling. Mm. och Det andra är att det rör sig om ett ingripande för att upprätthålla lag och ordning. I det första scenariot så kunde man kanske ha tänkt sig att i Afghanistan kunde det ha betraktats som en krigshandling. Och då har man rätt att angripa okay. fienden. Okay. Men om man går till Pakistan så var det ju inte en krigszon där. Mm. Utan jag ser det mer som att det var en aktion för att upprätthålla lag och ordning. Mm. Och normalt är det ju polisen som sysslar med sådana saker. Man kan naturligtvis också ibland använda militär. Mm. Mm. Nu kommer främmande lands militärer in och gör det. Mm. Då förutsätter det, det ju det, att man det är har en tillstånd. En kan du säga? Det är en intervention. där. Ja, alltså, frågan är vilket, med vilken kännedom hade de pakistanska myndigheterna mm. om det här. Det sägs att de inte kände till det. <coughs> Förlåt mig, men men mm. gjorde de inte det, så måste man ju sätta ett frågetecken. För den här operationen. Jag förstår okay. ju att alla anser mm. att Osama bin Laden var en avskyvärd. Person, men det är just det ja. som är rättsstatens kännetecken att ja. alltid tillämpa Absolut. reglerna mm. även om Situationen är tuff. Det här är enda bilder. Kan du prata om lite om det här? Ja, som jag uppfattade så är det en bild som är tagen från, om det State Department eller Vita huset, där man mm. sitter och följer operationen i Abu Dhabad på mm. tv. Jag ser president Obama Men och... Men politisk och, betydelse och. på det här. Vad säger, vad säger dig till den här bilden? Ja, alltså egentligen så Clinton till exempel, är där så här. Ja Så tänk. Ja, ja, men fotografen kan, mm. kan passa på det rätt ögonblicket. Det där känner jag till. <laughs> Nej, jag tror men jag det tycker i och för sig inte det är konstigt att ja. om man har en sån här farlig operation mm. att den följs på allra högsta nivå i, i hemlandet. Det, det, det får man ha förståelse för. Det finns mycket att prata om Palestina och Israel men jag vill gärna koncentrera mig på Goldstone-kommissionen. Berätta om det och vad resultatet på Goldstone-kommissionen. Ja, jag kanske skulle säga då att jag är god vän med Richard Goldstone. Jag träffade ja. honom långt innan jag kom till FN. Mm. Och jag var med när vi identifierade honom som den första åklagaren i Jugoslavien -tribunalen. Mm. Och Nu sitter vi i ett par olika styrelser tillsammans. Jag tycker det är viktigt att jag talar om det i intervjun. Mm, Hans rapport kan naturligtvis diskuteras som alla rapporter. Men vad jag tycker är viktigt det är att den innehöll tillräckligt mycket. Mm. för att man ska ha klart för sig att en ordentlig polisutredning borde ha skett. Mm. Att Hamas har förbrutit sig är ju självklart. Att skicka raketer från ett territorium till ett annat där man ska skada eller döda ja, men det är civila. Och helt, helt klart där. Jo, men båda sidorna. Jag kan inte bara tala om den Absolut. ena. Hamas, helt, helt klart, men det ska utredas. På den israeliska sidan där frågar man sig om man har överskridit gränsen mm. för proportionalitet. Okay. Okay. Hur allvarliga Motåtgärder får man vidta. Men när jag såg de här vita plymerna eh, på tv-skärmen så undrade jag vad är det mm. de fäller över Gaza. Jag har ju själv varit där. så jag Jag vet hur tätt ja. det folk är. Jag menar att Man borde ha satt till en ordentlig polisutredning. och Det var precis det budskapet som jag skrev i ett brev den 12 oktober på hösten när Goldstone hade lämnat sin rapport till säkerhetsrådet. Oavsett jag, mm. vad ni anser om Goldstones rapport mm. så finns det tillräckligt mycket här. Okay. För att Om ni mäter med samma måttstock borde ni utreda det här. Mm. Chip Gaza också. Det var en undersökning också. på det här? Resultatet på undersökningen efter Chiptogaza? Hörde... Efter Chiptogaza? Jaha, chip mm. Ja men det är samma sak. Där har också skett utredningar. Ja. Och, och jag... Finns det någon jag... resultat på det här jag... utredningen? Nej, alltså ja. jag tycker inte det. Och uh, här har det ju skett en en utredning ytterligare av en kommission som ytterligare har tillsatts från FN. Ett problem här är mm. ju att israelerna upplever inte det nya eh, rådet för mänskliga rättigheter i FN som, som opartiskt. Utan De anser att det mm. rådet är partiskt mot Israel. och det ligger väl någonting i den saken. Men Just därför är det ju så viktigt att man mäter med samma måttstock. Du ska ju prata om ett ämne som du tycker om. Internationella brottmålsdomstolen. Du var med i hela processen om det här. Hur ska man undvika att det blir påverkad av politik i den här institutionen? Mm. Berätta. Ja, det är just det som är frågan. Jag har ju varit med och satt upp alla mm. de här domstolarna. Jugoslavien, Rwanda, Sierra Leone, Kambodja. Mm. Och jag var generalsekreteringsrepresentant i Rom 1998. Mm vad Det handlar om det är att finna personerna med kunskapen och integriteten att leda de här organisationerna. Och det är alltså ett oerhört krav att man inte ger efter för politiska och Det vet jag av egen erfarenhet. att de mm. försöker alltid staten att, att eh, ja. påverka och säga att vi förväntar oss att du gör det och det. Och det var då som det var väldigt skönt, som i mitt fall, att man hade bakgrunden från domstolarna här hemma. Man uppfostrades mm. i den andan av seniora domare och lärde sig det här. Mm. Lund kunde bara säga det. Att, ja, jag lyssnar på er men jag fattar mitt eget beslut. Mm. Och det, till slut tar man ju bara sig själv att och, och lita till. Eh, Hans, kan du om Iran? Eh, vad är det som händer? Det verkar att eh, det händer ingenting i Iran. Hur är situationen där? Varför hjälper vi inte folk i Iran? På perspektiv. Mm. Jag är rädd för att förtrycket där är nog sådant. Det är väldigt svårt att göra någonting just nu. Mm. Vi hade redan att ha Shirin Abadi som Anna Lind, minnestalare på Wallenberg-institutet och universitetet i Lund för ett par år sedan. Och hon kom ju därifrån men hon kan inte bo i sitt mm. land. Mm. Och eh, jag tycker att det här är en stor tragedi, särskilt om Iran som Iran är ett rikt land och som hade en kultur långt innan vi hade en tillstimmelse kultur absolut. här uppe. Och inte minst den iranska eller persiska poesin är intressant. Mm. Jag brukar ofta i olika sammanhang citera Omar Khayyam. Mm. Så att det här tycker jag är så tragiskt att inte det här landet kan få sin frihet och att folk själva får bestämma. Men varför det var så lätt att scelerisera med rebeller i, i Libyen? Varför var det så svårt att... Det samarbeta med eh, folk som är emot regimen i Iran. Mm. Varför är det så svårt att uttrycka sig tydligt ja. angående Syrien? Det som jag vill prata med dig mm. det finns rätt och rätt ja. till olika länder. Ja. Men alltså, så här är det, att, att man måste vara väldigt noga när man gör den här analysen. Och Det finns en an, utmärkt räcka kriterier som mm. Gareth Evans och hans kommission som kom på det här uttrycket, skyldigheten att skydda, mm. har satt upp. <hör> det sista kriteriet där, det är att om man gör ett ingripande så ska sannolikheten för att operationen lyckas mm. vara större än att det inte går väl. Man får inte skicka män och kvinnor i, i, så att säga, i striden om, om, om det mm. man från början inser mm. att det här är dömt och förloras. Och att förloras. Det inte är inte lätt att ingripa i ett, i ett land som Iran. Utan där får man hoppas att folket en dag får möjligheten att resa sig och eh, kasta av sig oket och själva bestämma. Mm, mm. Eh, Hans, kan du prata lite om eh, Syrien? men Vad tror du kommer att hända där? Nu finns ungefär tusen kanske, folk som blivit mörda på gatorna. Vad kommer att hända där? Ja, mm. Det är egentligen samma överväganden som man har när det gäller Iran. Mm. Att hur mycket orkar statssamfundet med? Och I princip är det ju bara egentligen USA eller som Buterskalis sa, NATO. Mm. Det är de två aktörerna som på egen hand kan klara av operationer av det här slaget. Och just nu så är de ju ansträngda av både Afghanistan och Libyen. Det finns så en gräns för hur mycket man orkar med. Mm. Just därför som det är så viktigt att systematiskt arbeta för rättsstaten runt om i världen. Mm. Så att man kan undanröja så mycket som möjligt av riskerna för Men Du vet mycket ordentligt. mer än jag, tidigare, än jag. att Det finns andra intressen också. Geopolitiska intressen. Intresse för tillgångar som finns, olja som finns, mm. och folkrätt eller rätt är en sak. Men, är en helt mm, annat. Just det. men då kan jag faktiskt hänvisa till väldigt auktoritativa källor. Jag har haft förmånen att vara rådgivare i två olika sammanhang mm. till två organisationer som organiserar före detta stats och regeringschefer. Madridklubben är en av dem, mm. för demokratiska länder. Och Interaction Council i Tokyo, där alla länder får vara med som vill. Ingvar Carlsson från Sverige är med och råkar vara ordförande det år då man ville diskutera att återskapa respekt för folkrätten. Budskapet från de här personerna med sin erfarenhet att ha varit statssekreterare, är att det finns bara en väg framåt. Mm. Det multilaterala regelbaserade systemet. Mm. Och det är jag övertygad om att det är som det är. Jag har två frågor, kanske måste välja en av dem. Muslimska eh, beredskapet i Egypten. Vilka dom är de egentligen? Vad vill de? Ja, jag är inte säker på att det är många som kan svara exakt på den frågan. men Jag läste en väldigt konciliant eh, understreckare i New York Times för någon tid sedan av en företrädare mm. för brödraskapet där man menar att man var öppen för demokratiskt styrelseskick. Och så vidare. Du det? Tror du på det? Ja, alltså, det man måste naturligtvis eh, så att säga, se på hur det, saker och ting utvecklar sig. Men budskapet måste ju vara från oss som arbetar med frågan att den enda vägen framåt det är faktiskt att man låter folk komma Tals, att man mm. har demokratiska val där folk känner i alla fall att de får vara med och bestämma. Men sen, sen respekterar inte val. Till exempel i, i Gaza. Europa, var, Europa och USA respekterar inte Hamas. till exempel. Som var helt... Tack för att du ställer den frågan. Jag var väldigt kritisk. Jag tycker inte att man agerade rätt i USA ja. och Europa när Hamas-valet. Man drog ner gardinen direkt. Istället skulle man ha satt in en enorm diplomatisk offensiv mm. och sagt okej, okay, ni har vunnit ett val. Också. Vi är beredda mm. att stöda er, men då får ni faktiskt respektera vissa grundsatser som gäller en demokrati, nämligen att man inte skjuter raketer på folk över gränsen mm. och att man måste erkänna också Israels rätt att mm. existera. Då kanske saken hade kommit till ett annat läge. Mm, nu har vi ju kairi avtalet här för några dagar sedan då Hamas och Fatah har kommit överens. Mm. Jag har läst avtalet. Tyvärr är det inte alldeles lättillgängligt, inte ens en en tränad jurist förstår exakt mm. vad som menas. Men Jag var nere som jag sa, i Jerusalem för några dagar sedan och diskuterade en framtida grundlag för staten Palestina. Och då talade vi just om det här. Och då så var mitt budskap mm, det att mm. om ni inte kommer överens och om ni inte överger terrorismen som en metod här så har ni förlorat förhandlingarna från början. Jag mm. försöker svara på den här frågan, ja eller nej. Vad är en politisk, politisk islam är i politisk islam är i i Egypten och hela regionen. Politisk islam. Ja, politisk mm. Ja, alltså mm. det är inte så lätt, men låt mig säga så här: ja eller nej, politisk islam, om du menar fundamentalism, <laughs> så, är den, så är den ett stort hot. Precis som den kristna fundamentalismen är ett stort hot. Vi har sådana också i USA till exempel. Så att, ja, det är därför som jag, som är Prästson, är så övertygad om just det här med att man ska ha en sekulär styrelse och att religionerna håller man för sig själva. Mm. Och fundamentalism, den tar jag avstånd från i vilken skepnad den än kommer. Tak sumike Hans corre fuera tu comptilo hola hola amigos eh Doverin jette fin job o fusetto champa eh Tak sumike fuera tiene mi sigues o licencias nesta de chao gracias chao chao